Samarbeten? Har ni tänkt någonting där? Liksom? Finns det någon ni vill samarbeta med? Jag samarbetar ju med Mordis. Ja, men Ingen mer? Är det bara Mordis du ska jobba med? Nej, har det har varit lite mer. Ja, så alltså, pratar vi med folk också. Man kanske inte tror det, men det händer. Och Vi har ju några såna här... men Det där vore fräckt, brukar vi säga. Och jag vet inte, Man ska väl inte säga för mycket men vi, vi, har, ju, vi har ju samtalat med en annan människa. Mm. Mm. Som är aktiv på musikscenen. alltså Som är hoppig och sprallig? Eller? <laughs> Nej, jag tänker mer som släpper musik själv. Jaha, jaha. Ja, ja, jo. Det kan man nog <laughs> ja, säga. Ja. En svensk person. Ja. Okej, ja, ja. <laughs> okej. Okay, okay. Jag ska inte pressa mer. Men ni får gärna se vem det är. Jaha. Oj då. Nej, men vet du det, där, det tar ju bort hela julklappseffekten. Goulash on your poolers